dag har gått sen killen åkte. Och nu kommer vi förmodligen inte ses på 2 veckor. Jag har gått in i depression. Alltså jag känner faktiskt, jag känner så jävla nere. Kunde inte somna igår kväll heller. Kan inte sova själv längre. 3 timmar låg jag vred, vände på mig. Det här är inte the game va? Det här är mer en efterhängsad parasit. Men jag tror fan inte jag behöver köra the game längre. Du vet, när man träffar morsan, då är det fritt fram. Då kan man säga exakt vad man tycker och känner. Men innan dess rekommenderar jag verkligen the game. Jag är orange i ansiktet. Alltså det här har varit lite väl va? Lite väl mycket bus, snackar vi. Han har faktiskt sagt att jag har kört the game. Och jag vet inte riktigt exakt vad det är jag har gjort för att vara the game. Det funkade skitbra. Så jag tänker så här, i framtiden ska jag göra olika relationsvideos. Jag ska säga till er hur man får en kille på kroken. Nej men seriöst, alltså nu tänker jag så här då, vad ska jag göra? Jag måste göra det bästa av situationen liksom. Om vi inte nu kommer att ses, jag kan inte gå in i depression. Så jag måste helt enkelt försöka hålla mig sysselsatt med andra grejer. Idag är det alltså, det känns som att jag har gått en evighet, men det är tisdag. Och han for igår. Jag har redigerat hela morgon, sen har jag typ tvättat håret, and here I am. Och snart ska vi på bio! Det var faktiskt, jag tänkte vad som, det måste ju nästan vara så att mamma kan läsa mina tankar. För att jag kommer ut ur hennes egen kropp. Men så då skrev hon så här: ska vi gå på bio ikväll? Och jag blev så jävla glad. Ja! Stora bokstäver. Så jag och mamma Fanny ska faktiskt snart på bio. Och jag är lite stressad. Alltså jag skulle ju laga mat. Klockan är 4 nu. Och jag måste gå med Theo först. Och vad var det vi skulle se nu då? Just det. The Hustle. 2 kvinnor med väldigt olika bakgrunder tävlar om att lura av en ung tech-miljardär. Hans förmögen. Bra jag är på läsa! Men det blir snart tydligt för dem att man kan... Vad fan händer? Alltså jag är inte på topp idag. Okej, men alltså då far vi då. Det är så jävligt tråkigt väder idag. Regn och åter regn. Då blir det SPF 130. Fatta det! Vilken dröm det här är. My body emotion. He just, he knows how to turn things up. And he knows what gets me going. Yeah, like a little text saying hey what's up. Total kaos. Jag går och kvartar. Jag kan inte steka en kyckling alltså. Det blir lika torrt och jävligt varje gång. Alltså på tal om lila rök, det enda pinsamma som hände på träffen med killens familj, det var då när han började fråga dem, vet ni vad bäcknare är? Och jag tänkte direkt, nej. Jag har väl sagt det ordet någon gång liksom, och han visste inte vad det betydde. Han bara, vad sa du? Och de gjorde liksom samma sak, de bara, vad för någonting? Och sen säger han då, ja men det har Sandra lärt mig. Och så förstår du då, alla kollar på mig och bara, ja det är en sån som säljer droger. Det här har inte jag diskuterat med han, men det måste jag göra och säga att du kan ju fan inte dra upp mig och droger på första träffen. Då kan man ju tro att jag drogar liksom. I 5 minuter i affär. Nu är det nog hett och i helvete här i. Röken är den lila. Har du ätit maten djurfil? Ja, alltså det ser ut som hela helvetet här, jag vet. Det här är den bästa kycklingen jag har gjort i min. Jag har inte ens knyta skon. 24 är den. Den börjar jag så halv. Där är hon. Åh gud vad stressigt det blev. Hur kan det bli så? Jag vet inte. Är du ledig nu alltså? Ja. Jaha. Ja. Är det därför du vill gå på bio för att fira? Ja. Många gäster här idag. Det här är en bio kväll kan man tycka. Varför det? Det här är bion, det går sämst för landet ju. Vad har ni sagt det? Oj! Har du jobbat idag eller? Ja. Aladdin vill jag se. Va? Jag vill inte ut den här vi ska se. Hallå, Fanny. Hello. Ser du bara storma in utan att visa biljetter? Äkta gangsta. Det står ändå och väntar på insläpp här. Fullsatt. Moments in a rockstar's life. Visst att jag köpte hemma igen efter en otrolig biokväll med min familj.
Nej, men det var en väldigt bra film, rekommenderas. Och jag älskar ju när det blir så där att man är ensam på bio. Det är om något av en anledning till att bo i Norrland. Fattar inte att folk ska vara på en och att man ska flytta till en storstad. Jag har hört att det faktiskt är jättemånga på bio där. Det låter skitjobbigt. Så det var bara vi och två äldre tanter som de skrattade aldrig. Jag tror inte de fattar skämten. Alltså, ni vet, det var typ såhär sex lesbian jokes och det lät som att de satt i hälsen. Det enda negativa på bion var att jag fick en dricka av Fanny. Och det jag frågade, jag bara, gjorde du ett prank på mig? För när jag öppnade flaskan så var det Niagarafallen. Så var jag dyngsur och kall hela bion. Så nu är man äntligen hemma i värmen och ska sova. Imorgon är ju faktiskt den stora dagen då vi ska på event. Nej, men det ska bli superkul att träffa Jul och Alle. Och så får vi se om vi kanske gör något efteråt. Men som sagt, det är morgondagens planer. Nu ska jag sova. Oj, oj, oj. Ska vi sova tillsammans? Du ser konstig ut nu igen. Jag har fula ögon. Kan du komma med mig? He gets when I'm in a bad mood. Then he knows how to make it all right. Morning bitches! Här har man redan hunnit vara ute på promis. Man har tvättat i tvättstugan. Och klockan är liksom 9:30. Okej, det var inte så tidigt som jag tänkte mig. Men nu så måste jag göra sånt på datan som jag har skjutit upp skitlänge. Steg nummer ett. Jag sa att jag fred blanka fan när jag lagar mobilen. Men nu går inte längre. För på morgonen här, ni vet, på morgonen då ligger man och kollar på mobilen. Liksom, vad har hänt under natten? Shit, ingenting. Som vanligt. Nej, men då kommer det upp lysdiod nummer två. Och den är liksom, alltså den är i vägen. Och nu måste jag undra varför inte jag har hört av mig. Han sa så här att jag skulle prata med min försäkring och säga så här: hej, kan ni betala åt mig? Han bara, hör av dig då. Så beställer jag hem delarna. Så jag måste prata med min försäkring. Och det är liksom så här, jaha, vem fan är det? Hejsan, jag behöver laga min mobil. Jag undrar, kan ni betala? Kring en redan anmäld skada, sjukdom, stöld eller förlust. Ja, yeah. Det är Sandris. Det är många som ringer till oss just nu. Oh ja, då kan vi ta medan du ska göra så effektiva. Medan så kommer jag nu att måste kontakta min. Här skulle jag alltså försöka säga hyresvärd, men jag sa någonting helt annat. Jag brukar ju dra mig för att göra det här för att jag tror inte jag är så omtyckt där om man säger så. Ni vet det här, alltså när jag flyttade hit var det. Det var dålig stämning. Han godkände att vi skulle få tapetsera om i rummet med fettfläckar och rummet med 111. Hål. Men det var som det som han godkände. Sen, ja, han var så, alltså, hans attityd var inte bra. Ni kanske ska byta tillbaka helt enkelt. Så sådana grejer bara. Nej, men så jag tänker att varje gång det kommer ett ärende från mig, bara, nu inte hon igen. Men alltså, det är ju det här med svarta i taket. Det var ju hit en snubbe som gick in med skor på min matta. Och han sa då att han hade fixat ventilationen och bara, nu är det fixat, då målar vi om. Det var därför jag fick tapetserat och målat om. Men nu är det tillbaka. Okej, skickat bra, då har det där gjort. Ja, hej! Jag har tappat min mobil så både framsidan och baksidan behöver bytas. Så jag undrar om det här är någonting som går på min försäkring. Jag får kolla upp det. Hur gammal är mobilen? Hallå? Jag får koppla till skadeavdelningen så får du se där om jag kan få hjälp med det, okej? Okay? Okej. Okay. Vilken bra musik det är det på. Jag har spruckit skärmen både bak och fram så jag undrar om det är någonting som går på min försäkring. Ja, vad var det som hände? Vad som hände, jag tappade den. Vilket datum tappade du den? Ja, det var, jag ska se, det är alltså två olika tappningar. Kan du hämta kvar lite? Jag ska bara ringa kort samtal genom att det är två skador till fällan. Okej. Okay. Men ska det vara så här jävla svårt att få något peningar? Jag hoppas inte att det mig. Genom att den var funktionsduglig och motiverad att det är en skada så blir en självrisk och inte två självrisker. Jaha. Åh gud vad schysst. Jag kommer ta in denna till våran lagning. Det stämmer. Hejdå. Det där var ju inte som tänkt. Hur länge ska den nu vara inne på lagning? Det ska vara hos någon kille hon kände eller att det typ som. Eller de bara, det är typ våran kille. När man har försökt göra någonting bra så blir det alltid bara här skit av allt. Och så kommer du säkert vara borta skitlänge. Och jag vågar inte säga emot. Bara, nej, jag vill fara till min kille som jag har här. Min egen lagningskille. Ska jag fucka det där och bara betala 3 och 3 själv då? Och jag blev helt svettig av det här samtalet. Men hon var jättesnäll. För alltså, då så var det ju så här att det skulle bli två självrisk för mig. Om inte jag fick en supersnäll tjej liksom. Och nu vet inte om vi missförstod. Alltså den är inte sprucken fram utan det är det att det är lysdiod. Men jag vet inte hur jag ska förklara att det är lysdiod liksom. Han sa ju. Men nu alltså, i skiten, nu har jag ljugit också. Åh, nu har jag gjort mened. Jag ber om
läskande. Och nu sa jag att jag ville bli uppringd för att prata om min person för att jag inte vågar säga annat. Men jag har ju sagt det. Jag vill inte att någon ska kontakta mig via telefon. Det är lika bra att inte jag har någon mobil. Okej, nu ska jag sätta mig och svara på kommentarer. Därför vart jag himla engagerad. History, but I don't wanna think about no other than us. Look at me, I'm in a bad situation. Look at him, he's got a bad reputation. They be looking at us. Idag är dagen äntligen kommen. Vi ska på event, liksom VIP-event. Och jag berättade lite om det här sist. Det är alltså något som heter Dinosaurs The Expedition. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting, men jag är lite rädd att det är för en yngre målgrupp, eftersom det stod så här: ta med dig dina barn och typ det bjuds på korv och glass. Ta ett steg tillbaka i tiden och kliv in i en förtrollad värld, vår historia. För, så kan jag läsa för att det kom sig på min mobil, men x antal miljoner år sedan så styrde det mest otroliga dinosaurierna. Nej, var det? Alltså det här kommer bli ett helvete, hur länge ska jag ha så här? Det känns i hela kroppen att stå öga mot öga med 70 miljoner år gammal T-Rex. Det här ser jag mest fram emot. Prova på yrket som paleontolog. Ja, men alltså, kollar man då vilka som provar på att vara paleontolog här. Då är väl medelåldern 3 år. Men ja, det ska bli skitkul. Och nu skrev då alla så här: hur länge är eventet? Tänker om ni äter innan eller ska vi äta efter ihop? Eller blir det för sen middag? Gumman, vet du vad? Så här tänker jag. Jag vet ju faktiskt inte hur länge det pågår. Men man får väl ta en korv eller en glass. Och sen kanske vi kan gå ut och äta någonstans efteråt. Det vore lite trevligt. Vi får se hur det blir med det. Det här är en ansiktsmask. Men alltså, jag vet inte om ni hör hur mycket det susar här inne. Jag har som barn med det här med mamma. Så här, det låter ju som att det är storm, alltså min ventilation. Spännande ska det bli att se vad de säger. Nu är jag faktiskt bara att handla. Jag har, ja det var typ det. Nu ska jag börja göra mig i ordning för eventet. Vi har i alla fall bestämt att vi ska gå ut och äta efteråt och ta en drink. Alltså det är ändå lillördag, det är ändå att fira att Kristus, det är Kristus himmelsfärdsdag imorgon. Så vi tänker att det firar vi lite grann nu med en drink, det hade han nog gillat tror jag. Så att jag ska hoppa in i duschen. Oj shit, nej, men gud. Och jag tror att jag ska prova den här, och jag vet inte om den här, alltså om den här hjälper. Apply to dry skin, och så ska man duscha efter en minut. Fattar ni lite det? Gradual develop på 8 timmar. 8 timmar är lite väl långt bort. Man kan ju bli blekare i alla fall. Ja, nej men jag har ju överlevt hittills så. Jo, jag hoppas du överlevt. Jag tror det. Nej, men jag tänkte mer då veta att då kommer jag som att boka dem på något sätt, och så får vi som, ja men ringa upp och så får vi kolla igen lite grann och se vad de säger. Ja. Då vet du lite mer läget. Ja, men perfekt. Då hörs vi framöver. Ja, du får ha det så bra. Detsamma, hej. Ja, tack, hej. Alltså han är så söt, jag älskar den här vaktmästaren. Alltså jag ser som smigel, visst jag? Nej. Nu ska jag som sagt prova på den här busen. Men alltså den är så jävla kladdig. Då ska man duscha. Look at me, I'm in a bad situation. Look at him, he's got a bad reputation. They be looking at us. Why do I need to be good all the time? Kvällens look passar både på dinosaurieutställning och för drinkar på tacobar. Jeans på jeans liksom, det älskar jag. Alicia kommer och hämta mig nu, sen ska vi fara på dinosaurieutställningen. Och sen går vi till tacobar. Det är alltså jag, Fanny, Fannys kille och Julia och Alicia. Alltså det bästa är när man inte sminkar sig, då kan man ha glasögon. Det är ett stort problem det här med foundation och glasögon annars. Jag måste typ ha en till jacka. Jag är jättekonstigt ut. Det ser ut som att jag ska på event nu. Oh yeah, it's me. Yeah! Ser man glasen nu? Ser jag klok ut? No photos, please. I got bitches all on my day. Sucking all my bowels. Går det ofta kläpp? Vänta, vart kör? Jo, jag ska. Nej, vänta, vart kör jag nu? Drog upp byxorna? Det är bättre än den drog upp än drog ner i alla fall. Jag åt före igår. Jag gillar inte gärna. Det känns som vårt första event då, tjejer. Du ser alla fina dinosaurier här borta. Ja, precis. Ja, exakt så är det. Hon har ju inte en liten bulle. Är det kardemumma? Mens. Nu börjar vi prata om mens idag. Det ser ut som en liten fitta. Pigelin. Frågar om hon har en drink som man kan stoppa. Ja, precis. Jättekul att se så många barn här inne. Jättekul. Invigningen av Dinosaurs The Exhibition
är gjord. Nu alla barn, så ska inte... Oj! Hörde ni mig låta? Oj! Nu ska vi inte hålla på halsen så länge till. Om en liten stund kommer det bli mörkt där inne. You ain't try growing and stuff for you. For the record, I'm gonna be going hard and work. So rude, y'all. For the record, ain't trying to link no time to waste. Thank you, Kim. Jävla vilken svans, va? For the record. For the record. Farliga dinosaurier rör ej. Fanny! Been a little too nice. Åh, en leptokeratops. Min favorit. All the hate. I won't get a ball today. Got lost in the ball and age. I'm flipping the balls, I'm flipping the ball. Jag mäktar det. Kan han flyga med den här? Oj. Running through with the young and blooming. Less impressive, so come on. Jag har inte här den för mig. Vad leker ni? Sträck dig. Vad är det gegga i dem? En tand från en T-Rex. Och fy fan. Vad säger du? Det här är en vanlig anka för fan. Ja, vad stor. Vad är det här plasten? Bestånden är verklig. Oj, ett verkligt fossil, 67. Och shit, det måste man ju röra för att bara kunna säga att man har rört det. Undrar om de gjort något på med det, penslar det, lackar det. Giving yeses when I shouldn't do it, I complete ejected. But the moves are elusive and I'm barely moving. But I'm still gonna pull some, I can't work on winnings. When I know you're losing, so I work the winnings and it's over. T-Rex. Jävlar vad stort huvud då. Ja. Ja, vad gjorde T-Rex med sina armar? De passar ju inte in. Hur kan han hålla balans? Ja, ja det vet de väl inte. Det är jättekonstigt. Man kan inte ha balansen. Den så där stora jävla ben och så där små armar. Har det här verkligen funnits, hörni? Är det en scam? Det är en scam, jag synar allt. Ja, det passar ju. De kan ju inte gå. Det är något ben de har missat på dem. Ja, precis. Det är så konstigt att de har så små händer. Ja, nej, så där kan det inte vara. De har ju gjort fel. Alltså, du proppade ut. Kan inte ens klia sig liksom. Nej. Jag kan inte göra något med den där, nej. De kan inte ens röra varandra. Så det här är allt de har hittat på dem och sen resten har de hittat på. Ja. Det är från Danmark. Så där är, då har vi varit på superspännande dinosaurie-eventet. Och nu är det dags för en tacomiddag. Så Alicia är och frågar efter mer is. Julia är på toan och Fanny och Krinin. De vek in åren när vi vet paret. Skulle vara hungriga liksom. Så där ja. Nu är det varit. Då blir det så modig. Ja, jag lär mig av dig. Ja, bara. Man inspireras av varandra. Det är så sant. Tacko, tacko, tacko. Du får en mat. Mm. Är ni nöjda? Mm. På ena. De har ju fått bygga om. Mm-hmm. De har väl den här, de sa först i början att de bygger om och blir släppte. Mm. Hur blir det efter det? Gud, så blir alla kaffe på. Jag fick den här fulla lappen. Åh, oh, det är äkta inkluder. Så blir jag typ bra bit på oss. Tack, jag man. Fan, jag har ju den här skiten. Just bara, ska ni dricka på den innan? Jag bara, nej. Fan, nej. Så jag bara, jag tror vi skulle ta en ett glas till maten. Den var fan stark. Det brukar vara. Jag tror jag är 80%-igt. Tror jag. Eller är det 60%? Ja. Det är spriten liksom. Jag ser bort när den är varm. Men det är ju något kussigt. Ni går in och gör när vi satt oss från att bussen. Vad hette den? Volcano. Jag kollar allt för dig älskling. Åh, tack, tack, tack. Tropical Volcano Slush. Ja, fy fan. Den godaste ever. Kokos. Ja, så fan. Fy fan vad god. Hur blir det röda då? Hallon kanske. För min svarta rök i taket är tillbaka. Nej, men det är sant. Men han fick väl aldrig riktigt bort. Han sa ju det. Han bara, men nu har jag typ fixat det här. Jag fixar lite grann. Han såg att han inte var övertygad. Ja, jag fixar det. Kortsiktig lösning. Ja, det tror jag det. Nej.
göra själv. Vi borde ha en drinkkväll. Mm. Vad säger ni om i helgen? Hallå, hallå, hallå. Det var faktiskt min helg. Var du med? Svart. Nej. Tack, det är bra. Du har svinnäck, jag vill inte ha. Då lägger jag mig i ordning. Vem diskuterar innan? Ja, nej. Vilken ställning nej, du gör. Och vet ni vad? Vi hann med lite mer sexsnack, men sen stängde det 10:00 och då gick vi alla hem. Var och en, nej. Var och en hem till sitt. Ja, men vi hade i alla fall en otroligt trevlig kväll. Både på dinosaursutställningen och en jävla massa drinkar blev det ju faktiskt. Gissa hur bakis Sandri sen var här dagen efter. Det är inte så kul. Men då var det allt för den här videon. Och vi ses ju snart igen, ska ni veta. Det ska ni göra klart för er. Ta med fan. Hejdå!